Välkommen till den femte delen i samhällskunskapsserien. Man kan säga att det är första delen i en liten miniserie som handlar om riksdagens makt. Där vi idag ska se på hur det går till att utse en ny statsminister i Sverige. Sen kommer vi titta på riksdagens makt att stifta nya lagar. Riksdagens makt att kontrollera regeringen och riksdagens makt att besluta om statens finanser, alltså statens budget. Men vi börjar med ny statsminister. Vi har redan pratat om val till riksdagen och där väljer folket 349 ledamöter fördelade på idag 8 partier i riksdagen. Och vi har varit noga med att påpeka att det är riksdag vi väljer vart fjärde år. Men i en valrörelse så hör man väldigt mycket om ny regering och att vi ska ha en ny statsminister. Och det är alltså inte det som folket väljer. Utan då är frågan, om det inte är vi som väljer statsminister, vem är det då? Jo, i och med att vi väljer riksdag så är det riksdagen som väljer statsminister och utser statsminister. Så vi väljer riksdag, folket väljer riksdag. Riksdagen utser ny statsminister. I det här fallet förra året så valde man Ulf Kristersson 2022. Och så utser statsministern sin regering. Och där har han eller hon väldigt stor frihet att utse sin regering. Man behöver alltså inte ens vara politiker för att sitta i regeringen. Det kan vara egentligen vem som helst som statsministern utser. Men statsministern är utsedd av riksdagen. Det råder ett kontrollförhållande mellan riksdag och statsminister, riksdagen och regering. Riksdagen kontrollerar statsministern och regeringens arbete. Det kommer vi titta på i ett kommande avsnitt. Och regeringen måste ha riksdagens förtroende för att kunna fortsätta. Har man inte det så får man sluta. Och sen blir det en ny regering. Men det kommer vi också prata om senare. Väldigt stort inflytande på att utse en ny statsminister har riksdagens talman. Det är talmannen som leder riksdagens arbete. I det vanliga dagliga arbetet håller i ordförandeklubban som här och fördelar ordet, ser till att det är ordning och reda och så vidare. Talmannen har till sin hjälp tre stycken vice talmän som hjälper till och jobbar i riksdagen. Kommer normalt från det största partiet, eller vinnande partiet ska man säga, för nu är det ju en moderat, Andreas Norlén, som är talman. Och Socialdemokraterna var ju störst i förra valet. Men eftersom Moderaterna ansågs ha vunnit valet så blev det Andreas Norlén som vann omröstningen till talman. Det är en väldigt viktig position, en hedersposition. Andreas Norlén sitter inte som moderat utan han sitter som representant för hela riksdagen. Det är alltså en riksdagsuppgift, inte en partiuppgift. Man brukar säga att talmannen är den viktigaste politiska positionen i Sverige. Och efter kungen den som är högst i rang i Sverige. Så att det är en väldigt hög position som Andreas Norlén har. Han tar också emot när det kommer statsbesök till exempel till riksdagen på besök. Andreas Norlén, eller rättare sagt den som är talman, genomför en talmansrunda efter valet.
Och det innebär att talmannen först frågar då partiledaren för det parti som anses ha vunnit riksdagsvalet om han eller hon kan tänka sig bilda regering. Och det var ju alltså Ulf Kristersson som ansågs ha vunnit valet förra året, 2022. Och då fick han frågan först om han kunde tänka sig att bilda regering. Och så blev det ju med det så kallade Tidavtalet. Men man kan naturligtvis tacka nej. Förra mandatperioden hände det flera gånger och regeringsbildningen 2018 som ju sträcktes in på 2019 i princip var väldigt långdragen. Då går frågan vidare till nästa person och det är ju den som anses ha kommit tvåa då. Och förra gången var det Magdalena Andersson som tillfrågades, ledaren för Socialdemokraterna. Men skulle även Magdalena Andersson säga nej, vilket ju kanske till och med är troligare än att Ulf Kristersson skulle göra det eftersom hon redan har ansetts ha förlorat valet, så går frågan vidare till nästa och nästa. Så talmannen frågar fyra personer. Om den fjärde personen svarar nej, då blir det automatiskt nyval inom 3 månader. Så att kan inte talmannen få en ny statsminister på de 4 försöken, då blir det ett nytt val i Sverige. Men det räcker inte med att talmannen får ett ja. Riksdagen måste också rösta och godkänna den nya talmannen. Förlåt, den nya statsministern. Och det sker i en öppen omröstning i riksdagen. Som vanligt så kan riksdagsledamöterna välja ja, nej, avstår. Avstår innebär alltså att man vare sig säger ja eller nej. Om 175 ledamöter röstar nej till talmannens förslag, då faller det. Då blir inte den personen statsminister. Och då går talmansrundan vidare i så fall. 175 är ju hälften av 349 plus en halv, så att det är ju 175 är en majoritet i riksdagen. Men det innebär också att man kan bli statsminister i Sverige utan en enda ja-röst. Så det behöver inte vara en enda person som trycker på ja-knappen för att man ska bli statsminister. Om 175 ledamöter skulle rösta nej så blir det ett nej. Men skulle 174 ledamöter rösta nej, ja då blir det ja. Så att det är så att säga en negativ omröstning. Lite konstigt, men så är det. Jag har för mig att det var ungefär 18 ja-röster i en omröstning i riksdagen på 1970-talet. Men det har med det här med att tolerera och att avstå från att rösta. Då räknas man som att tolerera regeringen eller statsministern. Men röstar man nej, ja då vill man inte stå bakom det här. Och då blir man alltså vald till statsminister och kan börja bilda sin regering. I nästa avsnitt ska vi fortsätta att titta på riksdagens arbete. Senare i kursen så kommer vi lite in på regeringen och regeringens arbete. Men nästa avsnitt handlar om lagstiftningsmakten.